Ja, vi snakkede jo i går om det her med hvordan man skal opfatte verdensaltet, den verden vi lever i. Og almindeligvis så tænker man jo sig at vi lever inne i en kæmpestor, gigantisk container. Det som vi kallar världsrummet. I hvert fall upplever man det så. Sen är spørgsmålet, är det verkligheten på den måden? Eller kunde det vara på någon annan måde? Vi vet ju från Martinus att ingenting är vad det ser ut till att vara. Allt är illusoriskt. Och jag prövar att forska vidare lite i de tankar och de konsekvenser som kommer ut av det. Och det första alternativet det är alltså att världen är lige precis sådan som den ser ut till att vara med vår ögon. Det är alternativ ett. Det är alltså vi lever i ett fälles rum där alla levande väsen befinner sig. Och det är alltså allt från stjärnehimlen ner till mikrokosmos. Ett fälles rum för alla levande väsen. Det är alternativ ett. Men så är spörsmålet, är det verkligen på den måden? Alternativ 2 är att det som vi kallar fysisk, den fysiska världen, och det som vi kallar den andliga världen, är relativt. Och avhängigt är vilka frekvenser som vår sansesätt är inställd på att uppfatta. Det betyder att viss vår sansesätt ville vara annorledes inrättet, så ville vi uppleva en annan aspekt av världen som fysisk och andlig. Så jag menar, i det ena alternativet så tänker man sig att det finns en fysisk värld och den är fast fysisk värld. Det är alltså fälles för alla levande väsen. Och det andra alternativet är att värld som är andligt och värld som är fysiskt, det är relativt. Det som är fysiskt på ett levande väsen är måske åndeligt på ett annat levande väsen. Och det som är åndeligt är måske fysiskt på ett annat levande väsen. Avhängigt vilka frekvenser som våra sansesätt är inställd på. Så i verkligheten är ju allt åndeligt. Men det vi kallar den fysiska världen, det är ju en bestämd mål att uppleva den åndeliga världen på. Är en del av den andliga världen. Vår tingene gör motstånd. Vad allt blir inte som vi tänker. I den andliga, det vi kallar den andliga världen, så blir allt lige precis sådant som vi tänker. Så vi kan inte märka om vi tänker fokert eller om vi tänker riktigt. Men i den fysiska världen så gör det ont att göra någon fel. Så får vi lidelseerfaring, så lär vi att tänka på den riktiga måden i kontakt med lidelselov. Så det här alternativ 2 är att kunde vara att den fysiska världen är en avdelning, alltså en del av den andliga världen, där vår tingene gör motstånd och vad vi ska lära och tänka logiskt. Man kan säga att det som vi upplever så åndeligt är ju det som är osynligt, som icke-sansesättet reagerar på. Om icke-sansesättet reagerar på det intryck vi får, så är ju det osynligt. Va? Vi kan ju inte se något som vi inte kan se. Och det kallar vi så åndeligt. Men så kan det vara att visst vår sansesätt ville vara inställd på en annan måde, så är det måske inte längre osynligt. Så kunde det lia oss och vara på den måden att det som vi upplever är osynligt. Alltså det är en relativ syn på vad som är åndeligt och vad som är fysiskt. Och själv tror jag på det sista alternativet. Men det finns forskjellige meninger om det. Jag kan inte veta om det jag säger är helt korrekt, men det är sådant som jag behöver uppfatta det.
Ja, alltså forskellen mellan åndelig och fysisk värld är att allt egentligen är åndeligt. Martinus har ju skrivit, som jag snackade om igår, att vi har aldrig någonsin varit på det fysiska plan, för det existerar ingen fysisk plan. Det existerar kun bevegelse och energier. Och var kommer de energier och bevegelse? Jo, det kommer ju från överbevisstheten, från grundenergin. Allt består av grundenergier som är bevissthetsenergier. Och bevissthetsenergierna, det finns ju i skäva upplevelsesärn. Det har inte Martinus sagt, men det är alltså min konklusion att det är ingen gång bevegelse och energi som är fysisk. Det är kun att det är årsägen till den fysiska världen. Och den fysiska världen, det är alltså en måde att uppleva på. Så om vi nu tänker oss att all upplevelse är åndelig, alltså hela världensalltet med allt som existerar, alla möjligheter, alla variationer. Alltså det är ofattligt, för det, där finns ju ingen gräns. Alltså det är ju livets struktur. Allt är i verkligheten åndelig. Så har vi så en lille, här hvor vi lever, en speciell avdelning, alltså en speciell del av den åndeliga världen, där hvor vi upplever att vi lever i en fysisk värld, avhängigt av vår fysiska sansesätt. Och då är ju det sådant att två väsen som har besläktade erfaringar i sin utveckling har ju också utvecklat sitt sansesätt på en liknande måde. Och därför kan man säga att de upplever den fysiska världen på en liknande måde. Alltså alla de levande väsen som Martinus kallar att vi lever i mellankosmos. Och så menar jag också insekter och fåglar och dyr och människor upplever ju på en måde den samma fysiska världen, men inte helt. Vi besläktar det. Det är därför det kallas mellankosmos. Alla de levande väsen som har något fälles i sin sanssätt, sin sansapparatur. Och det är klart att de levande väsen som är mest li oss själv, det är ju vårt medmänniskor. Och de har ju liknande erfaringar och därför kan vi kommunicera. Men det är inte helt ens, som jag säger igår, att vi befinner oss liksom på ett bjärv, ett sansebjärv, och är på väg upp till toppen där vi har full översikt, alltså där vi kan se det hela. Men på väg upp så står vi på forskjellige steder. Och det är ikke engang så att män och kvinnor upplever livet ens. Där forskare får vi forskjellige erfaringar. Män och kvinnor har lite forskjellige erfaringar. Och därför blir ju upplevelsen ikke ens. Men vi har ju detsamma sansapparatur, så vi kan gott kommunikera. Vi kan se det samma ting, vi kan snacka om det samma ting. Men det är inte helt ens. Och två människor som snackar, det kan vara tätt inpå. Vi kan ha mig fälles, men det är inte helt ens. Men i vart fall så ser vi att det finns en fälles område där vi kan mötas och kommunicera. Men så har vi forskjelliga intresser och forskjelliga mål att tänka på. Och då kan man säga att det utgör ju lite forskel på vad vi upplever oss. Upplevelsen avhänger ju av vårt sansesätt, vårt sätt att tänka och vårt talentkärna och vårt eviga fortid. Men om man nu tänker två väsen som har gjort erfaringar som är helt vitt forskjelliga, kan inte kommunicera direkt med hinanden. Deras upplevelse av den fysiska världen är inte detsamma. Så det kan finnas väsen som upplever en fysisk världen, men den har inte något fälles med oss. För de befinner sig i ett annat frekvensområde och det har en helt annat sansesätt. Så mitt spörsmål är,
Och det är jag som forskar vidare i min tanke på Martinus. Så Martinus har ju inte gått så djupt in på detta, men det kan vi själv forska om. Hur det är att den världen som vi som ett väsen upplever som fysisk kan upplevas som åndelig på ett annat väsen. Och kan den världen som upplevs som åndelig på ett väsen upplevas som fysisk på ett annat väsen. Kan jag hänga med? Ja. Och jag har ju varit inne på det att alla levande väsen skriver samman en inre fysisk värld, att den världen vi upplever i verkligheten en inre värld, men den projiceras ord så att vi upplever det som en omgivande värld. Och som delas av de väsen som har någon liknande ordvikling, som har det samma erfaring. Och därför så är ju det liksom att de levande väsen av forskjellig slags, de kan uppleva en fälles värld som man kan kommunikera och man kan snacka om de samma ting, för man kan se själv om det som är röd farve för ett väsen måste upplevas av röd farve för ett annat väsen, men inte helt på den samma måten. Tänker du? Nå, så finns ju det många, många forskjellige utvecklingsbanor. Och det är ju Martinus symbol som visar, alltså någonstans här så kan ju vi se den utvecklingsbanor som vi har genomgått, den har korset som symbol. Martinus symboliserar oss med korset. Det är den utvecklingsbanan. Och han har ju inte lige sagt vad alla de forskjellige utvecklingsbanorna betyder. Men det är ju att alla går principiellt igenom det samma trinn i utvecklingen. Men inte på den samma mål. Det är en variation, det är en evig variation. Det finns foler och det blir ju aldrig människor på samma mål som oss. Men det blir mentalt sett, för det får kosmiskt bevis, det blir människor men inte på vår klor. Det är alltså inte någon fågelklor och heller inte det, vad säger man, krypdyr eller krypdyr. Och vi har också insekter som har en annan utvecklingsbild. Men vi kallar det allivel, de lever i den samma mellankosmos som oss, för det finns släktskap. Men vi vet ju också att det finns fåglar som måske kan uppleva lite andra frekvenser än oss, alltså man kan, eller insekter, de kan måske fånga ultraviolett ljus eller infrarött ljus och så vidare, de kan se i mörkret och så vidare. Så det finns ju forskel, men allihopa kan man tala om ett fälles mellankosmos. Men jorden är alltså befolket av en massa forskjellige väsen på forskjellige utvecklingsbanor. Men det genomgår om det samma tryck principiellt som oss, men i en variation. Och det hör inte hemma här på jorden, det är gäster. Det är gäster alltså. Så det blir människor på andra klorer och det vill inte se ut som oss. Alltså det är ju lite skräckt om man tänker, om jag har sett den här, de här första filmen med, vad heter det, Star Wars. Yeah. Och så samlas ju det på en bar någonstans och det ser ut som, ja det är ju inte lite så, men det är ju nog med det alligevel att man ska ju inte tro att man får lite precis detsamma utseende. Det är ju mentaliteten som, men det är klart att lemet det förandras och blir ett redskap på den mentaliteten. Så vi ska ju inte ha en dyr lem om vi har en högre mentalitet. Så hela livet består av upplevelse och bevissthet. Det är ju det täller. Och sinnes, det som vi upplever med vår sanser, det är grundenergierna, är det medium som överför energierna som gör att vi får en bild av verkligheten. Och så har vi den fasta punkten, det är jaget, det är den där upplever det hela, det är den som skäber livsupplevelsen.
Och som jag tidigare var inne på, där finns ju någon fantastisk avsnitt i Livets bok 2. I annan halvdel av Livets bok 2. Och Martinus förklarar att i verkligheten är livsupplevelsen jaget skapar en bild av sig själv. Och jaget i sig själv är ju obevegligt, oförvandligt. Det är den fasta punkt. Men kan skapa en kopi av sig själv som genom en spaltning. Och det blir alltså vår livsupplevelse. Det blir vår livsupplevelse. Ja, jaget upplever sig själv. Och det är ju denna projektion som jag varit inne på. Och det är måske lite lättare att förstå. För vi har ju i det mikroprocessorer, mikrochips och kretskort och det hela. Både kan det vara att vi kan se det här på skärmen. För att computern som arbetar med ett språk med ettor och nollor. Och det är samma om man tänker att ettor och nollor är grundenergierna. Och så ut i grundenergierna så får vi ett bild. Men jag kan fortälla att jag hade en vidunderlig upplevelse. Jag var i USA. Och så var jag på något som kallas i Los Angeles. Så har det något som heter Universal Studios. Där har de upptäckt många filmer. För exempel kan jag se vad det har upptäckt en film som heter Jaws, alltså hajfisken. Jaws. Ja. Så jag kan säga det var en lille, det var inte något stort häv, det var en lille damm alltså. Och så kan jag se det hus som de har upptäckt i det här Bates Hotel. Eller Bates Motel. Alltså, det är någon skräckfilm. Men för det mesta är det nog ett, vad säger man, liksom ett tivoli eller nöjesfält. Nöjesfält kan man säga det på dansk. Lystelsesfält. Och så vet jag gott att på det klassiska förlystelsefältet så kan det vara sådana här bjärvbänor eller vad heter det? Rutschebänor. Ja, rutschebänor och karuseller och allt möjligt. Men här sitter man still i en vagn. Och så är det några mekanismer som gör att vagnen kan rystas. Och den kan man kan få förnämmelse att det går upp och ner. Och så har man några briller på. Och så projicerar de tredimensionella filmer. Och jag kan lova att det ger en verklig upplevelse. Alltså man upplever verkligen att man kör i full speed. Alltså full fart. Och det är en mycket märklig upplevelse. Alltså så tänker jag. Är det måske någon liknande med det vår upplevelse? Alltså med de briller så upplever man en annan verklighet. Mitt inne i denna verklighet. Och det är mycket realistiskt. Och så har vi alligevel inte lukt och smak och sanse. Alltså det kommer nog, men det är mest syn och hörelse. Kan vi följa den tanken att måske hela vår upplevde världen är en liknande projektion? Ja, vad vill du? Var det virtuellt? Ja, det var virtuellt alltså. Så den här vagnen, den beveger sig inte en meter. Alltså du vet, när den kom och rystade så fick man intrycket. Så tänker jag, kan det vara på den måten som livsupplevelsen blir skapt? Jag ser inte att Martinus har sagt det, men... Så vi ser ju här att livet är ett äventyr. Det är ett sorts teaterspel med många, många variationer. Vi känner gott spiralkretslöp. Jag ska inte genomgå den symbolen, men... Martinus förklarar ju vådan vi, det är också korset här som är symbol, utvecklas genom de andliga världen och kommer tillbaka i den nästa spiralen. Och när vi kommer in i en ny fysisk värld så blir ju vi klodväsen, planeten. Och i den nästa fysiska världen så blir vi solsystemet.
og så blir vi Melkeveien. Og så sier jeg, dessforinnan var vi organvesenet, og cellvesenet, og atomvesenet, og så videre. Altså, det, livet er jo evigt, og det skal ikke gentas noe. Det behøves ikke gentas noe, for det er liksom, så sier man, ja, en kunstner, han har bare et begrenset antal farver. Så sier man, hvordan kan man skrive kunst i all evighet med kunstige farver? Ja, men det finns ju ikke någon gräns för vem man kan mäla eller utföra det farver. På samma måde finns det ingen gräns för livets variationsmöjligheter. Och värt spiralkretslopp är ett nytt äventyr som begynner. Så har vi upplevt ett äventyr i dagliga världen, kommer istället rigligt och ska in i en ny spiral. Det var miljoner av år, men det är ett helt nytt äventyr. Det är ingen gentagelse. Här har vi så, är det inte en stjärnehimmel? Vad säger jag? Är det en stjärne? Nej, det är en virtuell stjärnehimmel. Ja, det kunde vara en virtuell stjärnehimmel. Men när vi rätter blicken upp om natten på en stjärnehimmel så ser vi alla det lysande punkter. Väl? Men vi ser ju inte vad det är emellan de punkter. Vi ser kun de lysande punkter. Alltså vi kan inte se, alltså man talar om sort materia. Alltså den största delen är sort materia, säger det. Men vad är denna sort materia? Ja, det är ju kun på det att våra sanser reagerar inte på det som är mellan de fysiskt lysande punkter. Vi ser kun de lysande punkter. Nå, ska vi se vad som finns mellan dem. Så det ena var en bild av Stockholm om natten, en flygfotografi. Om det är så ser man allt som är med dem. Visst våra sanser var inställda på en annan frekvens, så ville ju vi se allt det som är mellan. Du kan gå och sitta där om du vill, så ser du det. Så vi ser att bara för det att vi uppfattar det som sort, så betyder det inte att det inte finns någon. Men våra sanser reagerar inte på det. Och det istället det är det samma struktur och det levande väsen och det är det samma lemer och skävelse i stjärnehimlen som vi har här. Men vi ser kun det lysande punkter. Och Martinus förklarar så att allt är lika så stort och allt är lika så smått, där finns inte någon gräns. Det finns inte något som är längre väck och något som är tättare på, men vi upplever det så. Det är perspektivprincipen, den gäller för rum och tid. Vi vet gott att jordklotet har en annan tidsförnämmelse. Det som för oss är tusenvis av år och är kort tid på jordklotet. Så vi ser här perspektivprincipet. Den fasta punkten, den är oföränderlig, men den är samtidigt upphovet till alla bevegelser och förändringar. Och evigt liv, det, förutsättningen är ju att det alltid är kontraster och att det kommer något nytt, att det förvandlas. För ellers, vad ska man gentömma överför? Man har aldrig redan upplevt det. Vad är nytta med genta? Så blir det kedligt. Nej, det kommer alltid något nytt. Det förvandlas hela tiden. Och det är livets princip, är förvandling. Och det är genom grundenergierna, och de har sin upprinnelse i överbevisstheten och upplevelseskäveämnen, menar jag, som manifesteras genom individuella talentkärnor som vi har byggt upp i många, många liv och genom våra sansesätt. Och om man då tänker sig att livet i verkligheten är upplevelse, så kan man spöra sig, när man nu forskar och målar och vajar, vad är det man målar och vajar? Kan man måla och vaja någonting som inte är upplevelse? Kan man uppleva orden för sin upplevelse? Så kommer vi in på att det här fenomenologer, det är en riktig tanke att det är kun upplevelse. För själv om vi kikar i ett teleskop eller ett mikroskop,
så är det genom våra sanser. Alltså man kan gott beräkna matematiskt, och det gör man också. Och så kommer man till konklusioner. Men den här matematiken, den förgår ju med hjälp av våra tankeämnen och våra sanser. Så det är kun upplevelse och upplevelse innan i upplevelse. Man kan inte komma orden för upplevelse. Men så är spörsmålet, vad och vem är vår upplevde verklighet? Ja, det är godomen. Man kan inte uppleva att hela vår upplevelse är godomen, synliggörelse. För allt vad vi upplever är kommunikation med god. Själv om vi säger att det är min kära vän, det är min äkta förälder, eller det är min arbetskamrat, eller så är det alltsammans god. Eller om det är dyr, om det är naturen, allt. Man kan inte uppleva något annat än god. Man kan inte uppleva något annat än upplevelsen, och upplevelsen är god. Så det finns inte någon som man kan uppleva som inte är god. Det är det enda som vi upplever. Så god är inte långt väck. God är helt tätt inpå. För det är inte annat. Det är inte annat. Därför kan man säga att god är personlig. Det är inte någon sån här energi som sväver över marken. God är personlig, för vi kan kun uppleva personer. När vi snackar med en annan så snackar vi med personer, med individer. Så godomen är personlig. Vi hänvänder oss personligt till godomen. Och får svar hela tiden, hela livet är godomens tale till oss. Livets korrespondens. Och godomen har ju lytte och taleorganer på det andliga plan. Så själv om vi inte kan få kommunicera på det fysiska plan, så kan vi alltså kommunicera telepatiskt med godomen som befinner sig i form av skyddsånde och kosmiskt bevisste väsen på det andliga plan, som hör vårs bönner och som lytter och som besvarar vårs bönner. Måske inte på den måde som vi önskar alltid, men det sker en kommunikation. Och så ser han att vi befinner oss på babystadiet, för det godomen talar till oss hela tiden, men vi har inte lärt språket och kan. Så hela livets undervisning är en språkundervisning. Att vi ska lära god språk och känna. Så kan vi besvara, så kan vi tala samman med god. Men vi är som baby som hör sina föräldrar tala, men har inte lärt att tala själv. Och bönen är ju den direkta kommunikationen med godomen. Ja, den är indirekt på den måden, att det är ju mer direkt när vi snackar samman på det fysiska planet. Men ja, så Martinus skriver någonstans i någon småbok, tror jag. Varför är den andliga världen osynlig? Ja, men det är en fidus med det. Alltså, det är ju en vägg mellan den fysiska världen och den andliga världen. Man kan ju uppleva den andliga världen. Normalt sett ska man ju uppleva den andliga världen samtidigt med den fysiska. Den är osynlig. Varför? För visst man kan uppleva den andliga världen, så vill man se att den vrimlar av myriad av levande väsen, den också. Vadå kan man så upptäcka godomen? Alltså det är godomen alltsammans, men vadå kan man hänvända sig till godomen visst man kan se uppleva ett vrimmel av levande väsen? Så därför det den kännskärning att den andliga världen är osynlig, gör att vi kan hänvända oss till godomen som en enhet. Alltså som en osynlig enhet. Men sen kan man få sig god som person. Det är många som gör det. Jesus och Jungfru Maria och allt möjligt. Men den bästa hänvändelsen, den är till du som är i himlen. Alltså på det andliga planet. Och där har vi också begreppet försynet. Det är ju ett kollektiv av kosmiskt bevisste väsen som har ansvar för jordklodens utveckling och mänsklighetens utveckling. Det är allesammans kosmiskt bevisst. Och det är ju detta kollektiv, eller det som sörjer för att utvecklingen på jorden går i den riktning som det ska. Det är ju de som har sänt Jesus och de som har sänt Martinus. Alltså de har avtalet. Nu ska vi alltså någon inkarnera det. Det är helt ens. Det är inte som någon annan
regering eller någon politisk parti eller någon borde ska diskutera sig fram till samhället. De känner sannheten allsamt. De är forskjellige. De har forskjellige personligheter, men de ser det samme ting. Og de behøver aldrig någonsin diskutere, for de har det fulle viljen. Der findes altså en overjordisk plan for menneskehetens videre udvikling her, hvor vi lever. Og derfor er det meget, meget vigtigt med bønnen. Det er altså magi, og det er vigtigt for os alle at oprette et personligt gudsforhold. Det er det, som giver os støtte i livet. Og Martinus siger jo altid det, at han kunne ikke forstå, hvordan vi kan leve på denne, i denne verden, uden at be til Gud. Han ber til Gud i hvert øjeblik. Og om det nu hele livets oplevelse er et møde med goddommen, så er det klart at så bliver det logisk at vi skal be. Ja, så kommer vi tilbage til det der forskellige opfattelse av verden. Jeg skal prøve at komme med nogle argumenter for at for den relativistiske verdensanskuelse som jeg selv tror. Men Martinus har ju inte snackat så mycket om det, men han snackar ju om att det som vi upplever som världskrig, någon gång säger han att det är en betännelse i mikrokosmos. Men någon gång så säger han att det är att godomen får ordbråd, alltså blir vred. Någon gång säger han att det är alltså vredesordbråd och någon gång betännelse. Men det är ju inte för det att han motsäger sig själv, men det är det att han prövar att göra en linelse. Alltså att det som för oss är så stort som vi har tätt in på är måske en bagatell för jordklotsväsendet. Det är något som kan helbreda sig. Det är något övergående, det är inte något permanent. Han säger också att alla de kulturer som har förekommit i jordklodens utvecklings är jordklodsväsendets tankar. Forskjellige tankeklima. För det jordklotet har en annan tidsperspektiv. Så det som en kultur som var måske 100 år är alltså kun jordklotet tänker på en viss måde och så sedan avlöses det av en annan tanke. Så blir det en annan kultur för oss. Vi ser alltså att det som vi upplever är inte ens, det är inte detsamma som det som jordklotet upplever. Man ser också att mävesyren som vi har är i ett mikrokosmosperspektiv ill. Det bränner alltså. Men för oss är det saltsyre. Men i ett annat perspektiv är det ill. Alltså han ser ju någon gång det är fram att fördöjelsesystemet är en helvidesapparatur alltså. Därför, för det medel ska fördöjas och det är alltså mycket våldsamt egentligen i mikrokosmisk perspektiv. Men för oss så är det en allmänlig fördöjelse. Att snacka om solen, att solen genomgår ju en långsam i perspektiv förändring, den ska kulle sig. Det går ju den med tiden. Och jordklodet kunde säga, han snackar om att när vi inkarnerar så genomgår vi en repetition av ett solstadium. Men det är ju något som bränner. Det är ju något som är farligt. Men det sker på åndelig vis. Så det finns forskjellige frekvenser. Och jag menar att om man nu tänker att denna världen som vi upplever är ens för alla levande väsen och det är detsamma grundenergier nere i mikrokosmos, så kommer man, så måste man spöra sig hur kan vi vara att det som vi uppfattar som saltsyre är ill för andra levande väsen. Det visar ju kun att det är forskjellige grundenergier innan i grundenergier. Alltså det är livsenhetsprincipet också applicerat på alltså grundenergi inne i grundenergi. Det är inte detsamma grundenergi. För ill utgör ju en form för grundenergi och saltsyre en annan och betändelse en annan. Applicerat är använt.
Alltså det är den som upplever som med sina grundenergier upplever det på forskjellige mål. Och det finns inte, alltså nu har vi det grunden i det, det är ens nere i mikrokosmos och det är ens uppe i makrokosmos. Nej, alltså det är för mig ologiskt i alla fall. Och så tänker vi på synsansen. Synsansen är ju mer väsentlig för vår livsupplevelse. De säger att det finns något som de kallar fotoner. Ikke? Fotoner kan uppfattas som böljelängder. Alltså om man nu tänker på oceanen så ser vi böljorna. Men det kan också upplevas som partiklar som beveger sig i böljor. Avhängigt hvordan man registrerar det. Men det är alltså ett medium som gör det möjligt för oss att uppleva med synsansen. Nå, upplever jordklotsväsendet med hjälp av fotoner som medier? Eller upplever jordklotsväsendet sin omvärld med någon annan medium? Och om vi går ner i mikrokosmos, vad upplever våra organer med för medium? Vad upplever fotonerna själv med för medium? De kan ju inte uppleva sin syn av omvärlden med sig själv. Så fotoner är ett medium för oss, våra synsans. Men det är ju inte medium för alla i alla spiralkretslöp. Så det är forskjellige medier, menar jag, i forskjellige spiraler. Och då kan ju inte upplevelsen vara ens. Man kan inte se det samma ting. Så är ju det här med... Så jag menar att vi kan inte se jordklotsväsendets livsupplevelse. Och vi kan inte se organväsendets livsupplevelse. Så det här med yttre och inre värld, för det är ju det som är temat. Det är en upplevelse av en yttre och en inre värld. Alla upplever en yttre och en inre värld. Men det är ju olika frekvenser, forskjellige frekvenser. Man kan kalla det dagsbevissthet och nattbevissthet. Om vi sover om natten så är det nattbevissheten. Det är en primär och en sekundär upplevelse. Det är alltid något som är primärt. Och det kan vi bero istället för yttre och inre. Så X3, någon spör sig, var finns livsupplevelsen henne? Är det X1, X2, X3? Ja, den finns inte någonstans. För det är överbevisstheten, det är den kosmiska strukturen som gör det möjligt att uppleva livet. X3, det skapte, det är de materiella förutsättningarna för att man kan uppleva livet. Så upplevelsen i sig, det är en konsekvens av de tre X-samhällsbilden. Så är spörsmålet nu, som jag vill komma till, jag har prövat att argumentera för det, att väsendet kan inte uppleva en och den samma världen. Och det är den här realistisk världensuppfattning, då tänker man liksom naturvetenskapen. Allt är livet precis sådant som vi ser det. Och vi forskar och får kunskap till mikrokosmos och makrokosmos. Eller är det en relativistisk världsanskådelse? Ja, jag har tidigare talat om det där. Vad är det som gör att vi kallar någonting i mellankosmos? Myrorna och insekterna, de befinner sig i samma mellankosmos som det kämpedyr, som elefanter och väldyr, alltså i oceanen. Men våra organer, det är ju mycket mindre än en elefant, inte? Och det är alligevel ett kretslopp ned. Ett spiralkretslopp ned. Vad nu? Alltså organerna tillhör inte samma spiralkretslopp som oss. Organväsendena. Så det befinner sig ett spiralkretslopp nedanför oss. Så det har inte med störelse att göra, för organerna är mindre än en elefant som befinner sig i det samma spiralkretslopp som oss. Så ska man spöra sig vilken frekvens och vilka chanser upplever väsendet i andra spiralkretslopp. Sitter våra organ fast i oss? Det är då kedligt. Vad är det för livsupplevelse? Vad kan de göra? Hjärtat och lungor och lever och så vidare. Vad kan jordklotet göra för livsupplevelse
Det är snurrar kring sin axe och det går i en bana runt om solen. Det är raketligt nog. Men det är ju liksom vi skulle kika på vårt blodomlopp eller hjärtats banker och så vidare. Det är raketligt. Men det är ju inte vår livsupplevelse. Men det hör ju till betingelserna för vår fysiska livsupplevelse. Och så skriver Martinus, och det här har jag prövat att snacka med de andra om, mina Martinus-vänner. Jordklotsväsen, säger Martinus, upplever 40% underligt. Vem menar han med det? Och så säger han, jordklotet upplever telepatiskt, kan kommunicera med ett makrokosmiskt väsen i mitten av vår smältgivare. Men om jordklotet upplever 40% underligt, och så säger han samtidigt att den fysiska världen är en betingelse för att vi ska utvecklas. Orden att vi genomgår och spiser av kunskapens träd i den fysiska världen kan vi inte uppnå kosmisk bevissthet. Våran kan så jordklotsväsendet utvecklas och uppnå kosmiskt bevissthet om det huvudsakligt befinner sig på rånliga plan. Så kommer ju jordklotet kun att få 20% kosmiskt bevissthet. Kan man få 20% kosmiskt bevissthet? Ja, i princip kan man ju föreställa sig det, men kosmiskt bevissthet är ju nog en gång kosmiskt bevissthet. Det kan inte vara annorlunda än kosmiskt. Det behövs ju motstånd i den fysiska världen för vi ska spisa kunskapens trä så att vi kan lära forskellen mellan gott och ont. Är det alltid så att jordklotet har upplevt 40% fysiskt, eller är det kun i fortiden? Eller är det så att det kosmiska bevisst är forskelligt i forskelliga utvecklingsspiraler så att man upplever lite mindre kosmiskt bevisst i en del utvecklingsspiral lite mer i andra? Ja, han talar ju om att vår organismspiral, den är den mest utvecklade och komplicerade av alla 7 spiraler som man snackar om. Så det är riktigt nog, men det är ju den fysiska lem. Kunde det vara sådan att jordklotsväsendet livsupplevelse är ju osynlig för våra fysiska sanser. Vi kan inte uppleva vad jordklotsväsendet upplever. Vi kan inte se jordklotsväsendets upplevelse. Fordi att jordklotet upplever med en annan sansesätt. Upplever inte med fotoner, så de ser inte detsamma fysiska lys som vi gör. Men upplever lys, självfølgelig. Så kunde det vara att Martinus menar att jordklotsväsendet upplever 40% underligt, att det är sett från vårt perspektiv som det ser ut sådan. Kunde det vara sådan att den kommunikation som i vårt perspektiv kan upplevas som telepatisk, alltså att jordklotsväsendet kommunicerar med en planet eller klodväsen i Mälkevagnens mitt många lysår väck, det i jordklotets upplevelsevärld är som när vi snackar med hinanden. Lige så tätt inpå, lige så realistiskt. Är det telepatiskt för jordklotsväsen eller är det en fysisk upplevelse för jordklotsväsen? Kan ni hänga med? Får du ställa ett spörsmål? Bär efter. Men pröva att huska. Det kan jag göra. Ja. Så kunde det vara att ett väsens andliga värld visar sig fysiskt för oss och omvänt. Ja, jag har varit inne på det att vår upplevelse är som en projektion. Så det ska jag inte snacka mer om. Men jag visar på andra områden som Martinus. Alltså man tror att då har man förstått det hela. Man har läst Livets bok flera gånger. Men det är inte så lätt. Han talar för exempel att farverna har kretslöp. Och det här förstår jag inte. Alltså det må jag ändra med. Men det är lite mer.
Men han siger, at når vi opfatter noget som rødt eller sort, så er det fordi, at det er noget i den oplevelse, som befinder sig baby i vores egen udvikling. Det, som, vi, som er baby i vores udvikling, opleves som mørkt, og som de farver på den frekvens som rød farve. Og det, som hører til fremtiden, opleves vi som lys, og den blå farve, og så videre. Det betyder, at de forskellige farver indikerer vores forhold til det vi oplever i udviklingen. Kan I forstå det? Jeg kan ikke forstå det, men det er enigt. Jeg bærer efter. Jeg må følge tanken. Så grundenergierne, ser han også, de dominerer i forskellige områder i lemet. I kender godt at vi har tyngdenergi i maveregionen i fordøjelse. Vi har følelsesenergien som dominerer i lungene og åndedrækten. Og vi har instinkt i muskulatur og hud. Og så har vi nogle andre. Vi har jo hjerne- og nervesystemet der, intelligensenergien og så videre. Jeg skal ikke gå in på det. Men betyder det at instinktet som virker i muskulaturen, ja, så kan man godt spise muskulaturen av dyr, for det er instinktsenergi, det er ikke levende väsen. Nej, det betyder det selvfølgelig ikke. Hvad betyder det så? Ja, det er vi ikke. Det er altså de forskellige grundenergier, som på noen måte styrer de forskellige levens regioner. Men det betyder jo ikke at det ikke er animaliske levende väsen som finnes i muskulaturen, så videre. Jeg siger det kun for at vise på nogle punkter, hvor man tror, at man forstår Martinus, men i virkeligheden måske ikke forstår. Så er det en anden, tredje ting. Då siger han, at om man har fælles interesse eller fælles tanke med andre mennesker, så danner man materie sammen med disse levende væsen. Så for eksempel, om nogen befinner sig på Jyllands nordspids, og nogen befinner sig på Fyn, og så har de fælles interesse og tanke. Det kan være lyse tanke, det kan være mørke tanke, eller det kan være politiske partier osv. Så utgår de atomer i en fælles materieanhopning. Så afstandet mellem det eksisterer for os, men ikke på det åndelige plan, så er det tæt ihop. Altså når man har noget mentalt i fælles, så er man tæt ihop, altså i et andet perspektiv. Her er tre eksempler på at Martinus antyder noget, som vi ikke kan forstå. Han kan ikke gå ind på det, for så ville det gå for vidt. Men I kan tænke over at man skal ikke ta for givet at alt er sådan som det ser ud for vores sans. Vi har det her med ild, har jeg allerede nævnt. Vi har saltsyre i maven. Formalin snakker han om, det kan være et middel at opbevare det fysiske leme efter det at vi har forladt det fysiske leme og går over på det åndelige plan. Men formalin er et gift, men det er det ikke. Hvis man kommer tilstrækkeligt langt ned i mikrokosmos, så er det ikke gift mere. Så kan man altså beskytte hele verdenen av levende væsen i mikrokosmos. Men det er selvfølgelig ikke gift for organerne, men de dør alligevel, og cellerne dør alligevel. Men det er altså længere end i mikrokosmos, som man beskytter. Ja. Og så har vi et eksempel til. Det er en symbol, som Martinus har tegnet, som han ikke har forklaret, men det er altså den ofullkomne menneskens forhold til de forskellige grundenergier, på de forskellige spiralkretsløb. Altså vi har jo vores organ, vi har vores celler, vi har vores atomer osv. I sammantaget skal det være 18 eller 19 kretsløb, jeg ved ikke. Men så ser jeg, når vi kommer längst ned her, så blir det tankemateri for oss. Så vores tanke består av materie. Det betyder at det vi tänker, det utgår kulturer från mikrovæsenet. Liksom vores kultur er jordklodsvæsenets tanke.
Så vi lever i en felles inre värld som vi har skapat sammen, menar jag, den idé. Vi kan kommunikera på det att vi har felles erfaringer. Och världen blir skapt i samarbete med överliggande spiraler som behöver oss. På samma måde som vi tillträcker underliggande spiralers väsen i ett kollektivt samarbete. Vi är alltså medskaper för varandra. Vi är medskaper för makrokosmos och mikrokosmos. Och så de är medskaper, alltså vi de är också medskaper och så vidare. Så det är olika forskjelliga frekvenser på upplevelser som vi kan se här. Och så upplever man forskjelliga ting. Och det som avgör att vi upplever på den måden som vi gör, det är alltså tyngdkroppens dominans. Och det är alltså avhängigt av grundenergierna. Och här ser vi den fysiska upplevelsen, ett fysiskt väsen. Och så ser vi att kunde det vara sådan att det vi upplever är jordkloden. Är, det här är en hypotes. Kunde det vara jordklotets instinktsrim? Jordklotsväsendets instinktsliv som för jordklotets vedkommande är onnelig. Det som vi upplever. För det är ju instinktsfunktioner att man drar sig kring sin axel och går in bäne. Det är ju inte jordklotens primära livsupplevelse. Kunde det vara att våras organ, det för exempel hjärtat, det vi upplever av vårt hjärta är alltså organväsendets födelseslem, ett åndeligt liv. För det hjärtat upplever ju inte att kon banker och sitter fast i oss. Det har sin egen livsupplevelse. Kan jag hänga med? Är det svårt? Mm. Men det här har inte Martin att snacka om. Det är mina spekulationer. Och här finns ett helt, jag kan inte gå in på detalj, men kunde det vara så att det är förskott, alltså det är hela tiden, alltså förskott i sig, så att det är förklaringen på att jordklotsväsen för oss, det är en stereotyp livsupplevelse, men jordklotsväsen upplever något helt annat, som inte vi kan se, som är åndeligt för oss. Och organerna, de upplever sin egen värld. Någon gång så har jag hört att Martinus har sagt att när jordklotet nu är väl att få kosmiskt bevissthet så blir jordklotsväsendet bevisst om oss som levande väsen. Alltså att jordklotet tidigare inte har varit bevisst om oss som hjärnceller, alltså som en kosmisk hjärncell. Nå, det här kan jag inte gå in och förklara. Det är i mina tankehypoteser. Men den här ydre och inre världen är en fundamentell princip i alla tidsbegrepp. Så vi har 6 grundenergilem, 6 grundenergier och 6 tillsvarande tillväxtsplan. Det är en inre värld, är alltså tankar, födelser, reflektioner, idéer. Så vi lever alla samtidigt i en ydre värld och en inre värld upplevelsemässigt. Bevissthet, det kan ju betyda att man är bevisst, att man inte fallit om, alltså att man är bevisstlös. Men det kan också betyda att förstå forskellen mellan gott och ont, rätt och förkert, sant och falskt. Den andliga världen är nattbevissthet och osynlig för dagsbevissthet. Man kan inte uppleva samtidigt. Ja, det kan man måske, men så är det en förstyrrelse. Man upplever enten dagsbevissthet eller nattbevissthet. Det är en primär och sekundär. Så kan man spöra sig, varför sover vi? Ja, det är ju för det att det sliter på nerverna och den fysiska leven, det ska repareras under natten. Och vi ska också få en avbrott där vi kan genuppbygga energin. Drömmer, det är kun fragment av ting vi upplever på det andliga, blandet med fysiska upplevelser. Det är en forskel mellan att sova och dö, som man säger. Det är ju att vi blir
meget, meget længere tid på det åndelige plan sammenlignet med. Når vi sover, så er vi kun kort tid over på det åndelige plan. Hvis vi sover dybt, ellers lykkes det ikke. Så vi ser her den fysiske kroppen, dagsbevisstheten. Og her har vi så følelseslegene, som er det mest utviklede nest efter den fysiske lemet. Og det upplever vi med på det åndelige plan om natten og efter at vi har forlatt den fysiske lemet nu kommer over på det åndelige plan. Så er det følelselemet som er første som bär dagsbevisstheten. Vi upplever også med de andre lemet, men ikke i livet som er. Yeah. Så åker jag lite till det närmar sig slutningen, men kan ni måske hålla ut 10 minuter med? Ja. Ja. Vi har alltså, jag menar att sällighetsfrihet är inte kun tillvärdelsesplanet sällighetsfrihet. Sällighetsfrihet sträcker sig över en stor del av spiralkretsloppet som en inre värld. Så man kan tänka sig att när man kikar på denna symbol som vi känner så har ju vi de forskjellige tillvärdelsesplaner här och så har vi grundenergierna som går i vart sitt kretslopp och vi befinner oss här och så är det en kombination av de forskjellige grundenergier här. Och det är en helt annan kombination i den gudomliga världen här. Men kom man tänka sig så har vi sällighetsfrihet, alltså hukommelsen här. Och så vet vi gott att den är på nedgående. Men vi ska inte bekymra oss om det för vi huskar så mycket som vi behöver. Och så får vi intuition istället för. Men det har ju kretslopp. Men kan man tänka sig att sällighetsfrihet existerar hela vägen? Det är inte kun i sällighetsfrihet som sällighetsfrihet existerar. Kan ni följa med? Och om vi kikar på denna så ser vi att det är ju inte så att det vandtätte väggen mellan de forskjellige tillvärdelsesplaner. Vi ser att det är en trinnvis övergång och han kallar det alltså en paradiszon och en otrivelseszon i ett värt av tillvärdelsesplan. Det vill säga att man är på väg till kulminationen i ett tillvärdelsesplan och så är man på väg att en degeneration och en förberedelse till det nästa tillväxtsplan. Vi ser att det riktiga mänskeriet växer gradvis, trinnvis, ut dyreriet. Vi alla redan har utvecklat en del av mänskeriet i oss. Och det är ju våra tankar och bevissthet och det hela. Så det utgör ju det nästa tillväxtsplan. Så det är inte sådant att man upplever sig själv som dyr och så plötsligt blir man människa. Det är en mycket kontinuerlig utveckling. Vi ska kika lite på sällighetsfrihets kretslöp. Och det är också intressant att alla de här tillvärdelsesplanen de är komplementära i förhåll till hinanden. Kan man säga så komplementära på dansk? Det är intressant att vi har här planteriet där vår instinktet dominerar och så har vi visdomsriet här med den gröna far. Där kulminerar intelligensen. Här är intelligensen på sitt lägsta stadium. Planterna, de har inte lärt att tänka ännu, men de har sin instinkt som gör att de kan utvecklas automatiskt. Och så har vi dyreriet där Vår man har fiender, vår man dräper hinanden och så vidare. Och det är komplementärt till den gudomliga världen, vår man är ett med gudomen. Och det existerar inte någonting med att man dräper hinanden, eller man kan kort dräpa livet. Men. Och så har vi sällighetsriet här, vår man lever totalt i en inre värld. Alltså man kommunikerar inte med andra. Alltså det som Martinus definierar som sällighetsfrihet. Där upplever man guldkopier. Alltså man kan huska miljonvis av år tillbaka i tiden.
i minste detalj. I kommer till att kunna huska allt vad jag säger, att I sitter här var enaste sekund i detalj. Men icke kun det, miljoner visar vår, alla inkarnationer, allt vad vi har upplevt. Och så, det är komplementärt till det riktiga mänskeriet. Där, alltså där var man inneluckad i sig själv, här är man som mest social. Här kommunikerar man som mest med de andra. Där kommunikerar man minst med de andra. I det hela taget, icke in och alls i det hela taget. Men här kommunikerar man, det är alltså mig kommunikativ tillvärldsplan, det riktiga mänskeriet. Där älskar alla hinanden. Och alla vill mötas, alla vill förenas med hinanden. Det blir ett kul och blod. Det är alltså, man kan gott säga att det är också det mest erotiska tillvärldsplan. Men det är inte erotik på den läverplan som vi känner. Det är alltså en upphöjet form för erotik. Alltså det är sexualitet, man alla älskar hinanden. Och där finns kun ett kön, det finns inte man och kvinna. Nå, men jag skulle komma in på cellhistoriet. Det kulminerar ju här, men så säger Martinus att det är som cellhetsväsendet. Alltså de har ju upplevt allt som finns och upplevt i den andliga världen. Genomgått miljonvis av år. De har blivit mätta på lyset. De har blivit totalt mätta på lyset. Och vad upplever de så? När du kommer in i cellhistoriet. Ja, det som tillträcker fantasin, det är alla de mörka upplevelser. Cellhetsväsendet upplever alltså det här med att dräpa och få makt. Att övervinna alla. Att bli mäktig, att bli den största som det mest eftersträvansvärd. Alltså det är det mörket som är primärt. Och så huskar det alla de upplevelser jag haft i den tidigare spiral när det var plantor och dyr. Och så huskar det allt det mörka, att det kunde dräpa, att det kunde bli mäktig, att det kunde bli härföra och kriga och kunde bli mäktig. Hvordan kan det vara? Ja, men det, i Guds perspektiv är det inte något ont. Allt är möjligt att uppleva. Mörket och lyset är liv som nödvändigt. Men hvordan kan det vara att man upplever det mörka här? Jo, för det man har aldrig redan upplevt det lyse guldkopier, som Martinus kallar det, den extasen, i tidigare utveckling, alltså i tidigare tillvärldsplaner. I en inre värld. Här upplever man alla det lyse. Så vi ser att i det riktiga mänskeriet är vi maximalt våne. Vi är våne, vi har dagsbevisen, vi sover, vi behöver inte vila. Allt är så spännande att vi är våne, vi är sociala hela tiden. Och här sover vi, kan man säga, det är eviga livets sovesel. Men det är extetiskt, alltså det är det mest fullkomna. Där upplever man sig själv liksom god upplever livet, upplever man sig själv som godomen i sitt eget univers bestående av erinringar, alltså hukommelse. Nå, så ser man här att här vilar vi nästan inte i det hela taget. Vi behöver inte vila för det är spännande. Men så efter honom, som jag tänker, så begynner sällighetsenergin, alltså hukommelseenergin, att verka. Och i visdomsriket, där behöver man träcka sig tillbaka lite emellan. Och det är alltså en tillsvarighet till det som vi kallar sömn. Och så upplever man det lyse guldkopier. Och här upplever man än mer det lyse guldkopier i den gudomliga världen. Dagsbevisstheten är att man följer sig ett med god. Och det är inte någon forskel, alltså man är på det allra högsta nivå som kan tänkas i livsupplevelsen. Så har man upplevt och blivit totalt mättad av alla de lyse guldkopier. Vad är det så som är kontrasten? Ja, det är mörker. Man vill uppleva mörket i en ny variation. Inte på den samma måde. Men det är liksom man kier i ett familjealbum, ser man så på med fotografier,
det var jag var på rejse där. Jag upplevde där. Jag har alla mina släktingar. Och det var han och det var hon och det var där. Men efter honom så är det inte nog. Jag vill rejse igen. Jag vill uppleva igen. Det är inte nog att man upplever guldkopier. Jag vill uppleva något liknande. Inte helt detsamma. Jag vill göra en ny rejse. Så begynner man att längas efter nya mörka upplevelser. Och det allra, allra första nya upplevelse för sällighetsväsendet, det är att man begynner att äna en yttre världens existens. Man begynner att äna lys och mörker, kolor och varme, regn och törvär i den yttre världen. Hur gör man det? Jo, man kan se det som vi kallar planter och blomst. Det är antenner. Det är antenner ord i den fysiska världen. Men planteväsendena befinner sig på det andliga plan. De kan inte föla smärta, de kan inte föla lidelse. Men de sällighetsväsendena som begynner att stimuleras är yttre intryck. Men det är inte ordbeklätt och sansesätt så att ni kan uppleva realistiskt i kalkon än. Det är liksom att man begynner att kika på familjealbumet med alla fotografier. Och så efterhand så får man en tv, alltså fjärnsyn. Och så kan man uppleva lite, men man är inte där, man befinner sig på rånlig plan. Och så begynner man att uppleva lite på rånlig plan. Och så plötsligt så blir det förstört. I Kennegata, om man har en dålig fjärnsyn mot här, så plötsligt så blir det sne på bildskärmen. Så kan man inte se något i det där. Ja, det var då ärligt. Alltså, sällighetsväsen tänker inte så. Men plötsligt blir det avbrott. Det som man längs efter blir avbrott. Nå, så längs det, så må jag pröva att få kontakt igen och få den frekvens så att jag kan uppleva mer och mer. Varför blir det avbrott? Ja, det är för någon som fäller träer och någon som röker plantorna upp sig. Det är inte någon smärta, det är inte någon lidelse, men det är avbrott på det som sällighetsväsen längs efter. Men efterhand så kan man uppleva mer och mer, och så när man begynner att närma sig dyreriet så kan man alltså begynna uppleva mer, och man är vid att utveckla sansesätt. Han talar bland annat om köttspisande plantor. En gång till. Köttspisande plantor och alltså är övergående. Men det är intressant att planteväsendena, de sover på det fysiska planet. Och de är vårdande på det andliga planet i sällighetsriket. Dyrene, de har vårdnat upp på det fysiska planet och sover på det andliga planet. Det är alltså forskaren, det är stor övergång mellan planteväsendet och dyrväsendet. För definitionen på ett dyr, det är ett väsen som har vårdnat upp till det fysiska planet. Det har inte planteväsendet ännu. Och så vårdnar vi upp och så begynner vi i vitt gott att dyrna de ska sova. Och det är väl den sista resten av de guldkopier som de degenererar mer och mer. Och de degenererar helt när vi kommer in i det riktiga mänskeriet, så är vi så kommunikativa och så vårdnade och så spännande med samvärde med innan att man behöver kul. Och tänka sig tillbaka och vila. Men vilan begynner, som jag ser det, i visdomsriket här och kulminerar i sällighetsriket. Ja, det är mina tankar. Alltså en form för ordentlig forskning. Och livet vill visa om det är eller korrekt. Ja, vi var inne på symbolen där igår, så det ska vi hitta. Det är alltså sällighetsriets sista rest för oss. Det är paringsakten alltså. Och när den försvinner så är vi beredda att bygga upp en ny form för sexualitet. Och det är ju den dubbelpolade sexualiteten. Så den kommer att avlösa den här instinktiva sexualiteten. Tack för mig. Och tack för att I kunde hålla ut för det är vi tager en halv times pause til kvart i.